I am sorry for the times that I made you scream, for the times that I killed your dreams, for the times that I made your whole world tremble, for the time that I made you cry, for the times that I told you lies, for the times that I watched you let you stumble. It's too bad. Around my neck, say, cut it loose before I break my back, say, I gotta say what I feel for I grow older. Himla underbart att se dig och ha dig här med oss. Tack. Vi är så tacksamma och glada att du tog dig hit ikväll. Känns det okej att vara här? Det känns bra. Ja, vad härligt. Vi är så innerligt glada. Ja. Och vem ska vi vända oss till först här nu? Då ska Joakim, nobody's wife. Vi hade ju tyvärr inte möjlighet att träffas och coacha innan det här. Jag hissade varningsflagg redan när jag såg låtvalet. För det är faktiskt så här, det här är ingen hårdrockslåt. Det här ligger mer i poprock. Zonen skulle jag säga, för att en hård distad gitarr gör ju inte en låt till en hårdrockslåt. Men det är en fantastiskt bra låt. Jag skulle vilja ha lite mer tryck i refrängerna. Det känns som att du blev lite instängd i dig själv och nådde inte hela vägen. Men du kämpade väldigt hårt. Yes. Väldigt bra. Tack. Superbra kämpat. Vi ska höra vad Jan säger. Vi pratade om det innan, om vi skulle bedöma dig annorlunda för att du inte haft någon reptid och så. Nej, det ska vi inte göra. Grymt nog så beslutade att nej, vi är lika tuffa mot dig som de andra. Men det sagt, wow. Jag tyckte det var så otroligt bra. Härligt. Men du har verkligen lyssnat på texten. Man tror på varenda ord som du sjunger. Och det här partiet i mitten när du liksom reciterar låten. Så fruktansvärt bra tycker jag. Det är fantastiskt att du som en rappare i grund, man måste nästan påminna om det, bara går och sätter det här så bra. Tack. Sanna, säg på röstmässigt sätt. Det du gjorde nu, det är ingen som fattar hur svårt det är. Det är som att springa uppförsbacken när du har 40 graders feber. Jag vet hur du kämpar. Du gjorde det så bra. Tack så mycket. Superbra och grattis Linda Pira. Vi är så himla glada att du är med oss.